Samir Badran och Sigrid Bärsson fortsätter umgås efter sin romans i Let's Dance. Nu åker de på semester tillsammans. Det kan man se på båda tvås Instagram-konton där de lagt upp bilder från flygplanet. Destinationen är Marbella i Spanien och flera av duons vänner är också med på resan. Men det här är inte första gången som Samir och Sigrid åker utomlands. tillsammans. De har tidigare spenderat tid ihop i Frankrike. Båda två har förnekat att de skulle vara ett par men i Let's dance såg de kyssas öppet ett flertal gånger.